Tjena, välkomna till Studio Skånesport. Jag, Gustav Lundblad, sitter här med Kristoffer Ekmark och vi ska prata lite om Ettan Södra. Det kommer lite spännande Skånederbyn här i helgen. Mm. Ska du gå på det? Eskilsminne, Ariana? Ja, Ariana, Eskilsminne på lördag tänkte jag gå och kolla på. Mm. Och sen spelar ju samtidigt Olympic hemma mot Torn. Mm. Men vad kan vi säga om skånska lagen i ettan? Det är ju 6 lag av 16 i den här serien kommer från Skåne, vilket är roligt. Kan vi ha fler nästa år? Ja, vem vet. Vi har ju både TFF och HIF i bottenstriden i Superettan och vi har i Supertvåan 2 skånska lag i topp. Rosengård, Hässleholm, så båda har chansen att gå upp antingen direkt eller via kval. Och jag tror in i sin att båda de två faktiskt tar sig upp också. Till slut! Men ja, tänk om det, vad blir det då? 10 lag av 16 nästa år? Ja. Men sen vet vi att 2 av de skånska lagen i Superettan, i ettan, är med i toppen och 2 är med i botten. Ja. Så det kan ju bli lag som försvinner också från Ettan Södra. Mm. Vi kan väl börja med bottenstriden där, för just nu på nedflyttningsplats i en väldigt tät bottenstrid ska vi säga. Ohyggligt tät. Har vi ju Olympic och Ängelholm, där Ängelholm är kanske det laget som har haft djupast svackor. Ja. Kom undan nu en hedersam förlust. Det brukar sällan vara bra tecken att ha sådana bortom mot Falkenberg, men innan dess har man svajat prestationerna. Men ja, har man det? Jag vet inte. Resultatmässigt i alla fall. Ja, men det man kan säga om Ängelholm är väl att de hade ju en stor ekonomisk kris, eller har en stor ekonomisk kris som man gick in i året med. Man blev av med nästan alla spelare. Så de har ändå från början vetat att det här kommer att bli mycket svårt, har varit utdömda och har väl egentligen de började ju strålande. Ja, de började bra. De vann ju där första matchen mot Olympic. Sen förlorade de i andra gången mot Torn dock. Mm. Men vad jag försöker säga är att de har kanske, jag tycker ändå de har varit så att säga jämnt i bottenstriden. Men däremot så har de ju gjort ett intressant transferfönster i sommar. Ja, minst sagt. Så de har, jag tycker ändå att de har så att säga gett sig själva chansen att slåss om detta. Mm. De har ju stabilitet i sin tränare, så de har fått in Johan Oremo nu också då. Mm. Som ju, jag svårt att veta exakt var han står fysiskt, men vi vet ju om att om han ger sig in och stångas med ettan försvarare, då kommer det generera poäng. Ja, han gjorde väl, nu tar jag inte gift för mig, men jag tror han gjorde 10 mål för säsongen i ettan innan han då så att säga slutade, och nu gör han då comeback. De fick in Asad Al-Hamlawi också. Från Varberg. Ja, och de har ju ett antal lån från HIF. Men jag tror att de har gett sig chansen, sen om det räcker, det får vi se. Och där är Olympic också på samma poäng. Mm. Jag var faktiskt så Olympic nu när de spelar bort mot Eskilsminne i lördags på Harlyckan. Och Eskilsminne vann ju den matchen ganska klart, men Olympic spelar bra. Jag pratade med tränare William Strömberg efteråt, intervju som finns på skånesport.se. Han var ändå, han kändes lite hoppfull. Han menar på att de har haft en prestationsmässigt uppåtgående trend under perioder. De har fått in en hel del nytt också i sommar. Så, ja, de har också förutsättningar att klara av det, men det är många lag i botten och det kommer ju antagligen att vara väldigt små marginaler så att säga. För 2 veckor sedan satt jag och tittade på deras match mot Oddevold och ledde med 1-0 i 85. Så jag tänkte, det här löser ju Olympic, jag är inte ens orolig. Så torskar de den matchen och så torskar de en till och sen helt plötsligt är det svart. Men det är som med bottenstriden i Superettan. Helt plötsligt, man byter fot för varje omgång och idiotförklarar sig själv att man kunde tro det ena och det andra. Men det som, ja, bara säga detta, det som skiljer ettan från Superettan, jag tycker jag, är att ettan är väldigt skiktad. Där du har ett toppskikt som egentligen slår de flesta andra lag. Och du har ett ganska tydligt bottenskikt som i och för sig är en massa lag som ingår i, men det är en skiktad serie. Det är ett topplag med höga poängsnitt och det kommer vi komma till, men vi kanske först ska gå till mitten av tabellen. Så har vi då mittenskiktet där vi som alltid har ton trots att alla tippar dem sist eller längst ner i alla fall, men de verkar överleva på ren pinchiv.
Vi har också Ariana där, som för första gången på evigheter, eller kanske någonsin, är just ett mittenlag. Mm. De är ju det. De har ju vunnit alla serier hittills i sin existens. Väl? Eller kvalat upp. Ja. Mm. Men nu har de en ny verklighet som mittenlag. Men de såg ju ut att kunna bli indragna i bottenstriden efter en ganska svag start här på sommar eller på höstsäsongen, när de förra veckan vann klart och tydligt mot Torn. Och nu har de, jag tror de har 8 poäng ner till sträckan, så de ska väl lösa det. Mm. Samtidigt som de veckan efter hade en ganska rivig förlust bortom mot Lunds BK. Ja. Du var där. Ja, nu blev det ju ganska klara siffror där med 3-0 till Lund, men man kan väl säga att fram till att Ariana brände en straff efter 60 minuter vid ställningen 2-0 till Lund, så var det en ganska jämn fotbollsmatch. Sen var det väl ganska mycket Lund efter det, även om Ariana skapade en del på slutet också. Men det var kanske snarare en 2-0 match än en 3-0 match, eller kanske rent om en 1-0 match, alltså sett i matchbilden. Mm. Men jag tror Ariana är ju för bra för att dra sig in i bottenstriden. Ja, och det ska bli intressant att se vad som händer nu i Malmöfotbollen om Rosengård går upp till exempel. Mm. Och Ariana blir kvar, det kommer bli, och Olympic kanske också blir kvar. Vad händer då? Vi får väl se, för IFK Malmö är inte i den skiktet än. Nej, det blir många Malmö-derbyn i så fall i etta nästa år. Mm. Sen har vi då toppstriden, och vi kan väl börja med de som smyger under radarn hela tiden. Det är Eskilsminne som vägrar att förlora. Ja, de har inte förlorat nu på 12 matcher, men är fortfarande hämmade av att de inledde med 3 raka förluster. Så de har ju ett par poäng upp till de andra 4 i toppstriden. Men de var inne i en liten svacka där med ett par kryss. Nu vinner de igen, vann här mot Olympic i lördags. Är dock ganska skadedrabbade, ska man veta då, inför den här luriga matchen mot Ariana. Men de gör ju en väldigt stark nykomlingssäsong i alla fall. Jag reagerade på att Reinholdsson började på bänken senast. Mm, just det. Det var Oliver Åkerman som startade som nia, som har haft en bättre målmässig form. Mm, men det finns lite bredd att ta av där, menar jag. Ja, jo. Men sen var det ju... Det var ju många yngre spelare också på bänken, så att de har inte... De är skadedrabbade. Sen just på den positionen så fanns det alternativ, så att säga, längst fram. Men det kanske blir tufft för dem att ta en topp 2-placering. Ja, alltså i och med att de gav ju liksom det handikappet i början, och de är som sagt, de är ju nykomling. Och de andra topplagen har ju mer uttalade ambitioner av att faktiskt gå upp i Superettan. Men det är starkt att de är med Patrik Ingelstens lag. Så de spelade väldigt jämnt när de var borta mot Oddvold till exempel, som ju leder sig. Ja, de har kryssat mot de här då, mer favorittippade lagen. Oddvold borta, Trollhättan hemma. Och de slog Oddvold hemma dessutom. Mm. Så ja, de gör det bra. Mm. Sen har vi då det laget som verkligen krigar om en topp 2-placering, Lunds BK, som också kommer från en direkt seger. Vad är ditt intryck av dem den här säsongen? Vi kan ju, eller du kan ju ta åt dig lite ära där, för du sa ju redan i februari att det här blir topplag i år. Ja, nu brukar jag ju ditcha lag tidigare än så, liksom, eller jinxa det. Men när man la ihop 1-1 inför den här säsongen, så har jag nog aldrig sett Lunds BK gå in i en säsong med starkare trupp och dessutom i kontinuitet och så vidare. Jag tycker också att de har haft ett väldigt intressant sommarfönster som de gått stärkta ut ur. Trots att de alltså ändå har lämnat spelare till Allsvenskan inför den här säsongen, så har de något väldigt intressant på gång och har kombinerat ungdomlig iver med nyttig rutin. Och när de gav sig själva chansen att vara med nu i höstracet, så har jag bara en känsla av att Lunds BK kommer att ta sig till Superettan. På ett eller annat sätt. Det blir ju kval möjligtvis, men det är jämnt där uppe i toppen. Jag tycker Lund, de ser allt mer solida ut. Alltså i början av säsongen, de vann ju mycket, men det var mycket så här slutminutsavgöranden. Och då levde de mycket också på att de hade en stabil defensiv.
Nu känns det som att det är lite mer spets och kraft framåt. Även om de gjorde ingen fantastisk match mot Ariana, men de kände sig, man får en topplagkänsla nu av Lund. Så jag tror också att de har goda chanser. Sen ska de ju, det blir ju svårt att gå om Oddevold som toppas igen och verkar starka. Men kvalplats tycker jag de ska kunna lösa. Sen, Falkenberg går också starkt nu, ska vi säga. Det är väl det mest formstarka laget i serien om man ser över en 10-matchersperiod, tror jag, tillsammans med Oddevold. Så det är bra lag där uppe. Det är fyra lag, de fyra främsta lagen i tabellerna, så Oddevold, Lund, Trollhättan och Falkenberg. Alla de har ju ett poängsnitt på mer än 2 poäng per match. Och det är ovanligt många lag, så att säga, som har det brukar ju vara det här magiska du ska uppnå för att vinna serien, det är 2 poäng per match liksom. Men det är många de är fyra lag som har det, och det visar på skickningen, tycker jag, som finns i den här serien. Mm. Jag tycker också det är intressant för Lunds BK rent tidsmässigt nu att håsa upp fotbollsintresset i stan när handbollsintresset har gått på grund, nästan sjunker. 2008 så hade Lund 4 elitlag i Sparbacken Skåne Arena. Nu har de 2. Förmodligen nästa säsong blir det bara 1. Kanske rent av 0. Handbollen går tungt. Och nu har fotbollen möjlighet att liksom sätta in foten innanför dörren och säga, är det vi ska ni på Klostergården och kolla på fotboll. För de behöver få både näringsliv och publik med sig. Det är trots allt ganska lite folk på matcherna. Det är ju ingen fotbollsstad, va? Lund, det brukar vi ju säga här att det är den största staden i Sverige som aldrig haft ett lag i Allsvenskan. De har bara gjort 9 säsonger i Sveriges näst högsta serie. Aldrig varit i det som nu heter Superettan. Eller de har ju varit i näst högsta serien, men inte när den har hetat Superettan. Senaste gången de var i näst högsta serien var 1994. Division 1 Södra, ja. Fina gamla serien. Men det är många skånska klubbar från betydligt mindre orter som har blivit betydligt fler säsonger i näst högsta serien. Som Hässleholm, Höganäs BK till exempel. Det är ovanligt att Lund är så här bra som de är nu. Dessutom har ju Lunds kommun 2 lag i ettan. Vilket jag också antar att jag inte kollat upp, men det kan inte ha hänt många gånger att Lund haft 2 lag i den tredje högsta serien. Och undrar ni varför Höganäs kommer in som en referens, kan vi gärna ge att det är därifrån du har trampat på dina barns stigar, Gustav Lundblad. Så är det, men Höganäs sportklubb har ju 40 säsonger, tror jag, i Sveriges näst högsta serie. Vilken är din favoritspelare från Höganäs? Som man säger i Stockholm. Höganäs. Ja, jag var nära där och rättade dig, men jag valde att inte göra det. Det är en bra fråga. HIF hade ju många spelare som jag inte har sett, för det var på 30-talet. Men då hade man ju väldigt många spelare från Höganäs kommun. Martin Dahlin bodde ett tag i Höganäs som barn. Det har vi lärt oss det också. Ja. Sen har vi ju i dagens HIF också ett antal spelare från Höganäs kommun som Rasmus Jönsson, William Westerlund, Vilgot Karlsson. Nu svarar jag inte på din fråga, men det finns några att välja på. Och vill ni följa ettan så gör ni naturligtvis så här mycket på Skånesport. Vi fortsätter att rapportera massor om de skånska lagen och även lite ut som Socknes också. Tack för att ni tittade och på återhörande. Tack!